vi måste minska våra utsläpp. Det måste vi göra som privatpersoner. Det måste företagen göra. Det måste organisationer och nationer göra. Så att vi som planet, som glob, minskar våra totala utsläpp. Den största boven, det vet vi, det är transportsektorn och trafiken. Energisektorn måste ställa om till förnybar energi. Vad vi äter spelar faktiskt också roll. Precis som om du sätter alla dina hushållsapparater på standby-läge eller drar ut sladden. Allt det här har en avgörande betydelse. Sverige har visat att man kan kombinera ökad tillväxt och minskade utsläpp. Ett av få länder i världen. Det är någonting som vi ska vara stolta över, men vi måste fortsätta. Vi kan inte göra som den borgerliga regeringen säger, att vi väntar på att andra ska gå före, för de har större utmaning än vi. Vi ska fortsätta vårt arbete med nationella insatser och åtgärder. Och det finns så himla mycket man kan diskutera och tycka och tänka. Hoppas att du vill vara med. Gå in på vår miljöblogg, ekobloggen.se, och var med i debatten. Diskutera, ge tips. Var med i den spännande klimatdebatt som just nu pågår.